Hej, det är jag som är arbetsmarknadsminister Sven Otto Littorin. Den internationella finanskrisen har slagit hårt mot Sverige. Det är många som i dess kölvatten har fått lämna sina jobb eller som aldrig kommer in på arbetsmarknaden. Det är ett extremt stort bekymmer, inte minst för alla unga som har svårt att komma in eller som förlorar jobben just nu. Det här arbetar vi hårt med. Vi kan ju inte trolla fram kunder till de företag som nu säger upp. Men vi kan, tillsammans med andra, jobba för att fler, inte minst ungdomar, kommer in på arbetsmarknaden eller är väldigt nära genom att till exempel studera och förbereda sig för det generationsskifte som kommer och för den konjunkturvändning som också kommer. YouTube är en bra kanal för att både sprida information och för att kommunicera. Jag skulle be dig att spela in en film med dina frågor, dina önskemål och dina synpunkter på hur vi tillsammans kan arbeta för att minska arbetslösheten och minska ungdomsarbetslösheten. Gör det så ska vi tillsammans kunna göra det bästa för att fler ska få tillfälle att komma in på arbetsmarknaden i Sverige. Tack!